Ja, vi kör vidare. Vi ska ta ett annat game mode nu däremot. Jag vill ha ett, inte 5 miljoner matcher. Stamsite! Bro, let's go! Wow, Stamsite! Marcus! Min gosse! Hej! Tack så jättemycket! Kul att gå förbi! Wow, värsta gänget! Vill ni vara med och köra lite Fall Guys med mig? Då får ni jättegärna vara välkomna och hänga med. Vad kul! Världens gäng ju! Välkomna, välkomna, välkomna! Hej, massa nya följare! Stamsite, min man, min gosse! Jag gör så här. Jag sitter här och överlever värmen bara. Jag bugar för Stamsite. Wow, vad kul! Tack så mycket, Stamsite! Holy moly! Marcus! Very cool! Det är Marre Raids, ja! Ja, ah, tack så mycket! Vad kul! Välkomna allihopa! Välkomna, välkomna! Det kanske inte så många som varit här tidigare, men ni är jättevälkomna här! Attack Helicopter! Ja, jag brukar hänga lite med UFO ibland. Absolut! Ja, ah, tack så mycket för follows allihopa! Välkomna! Vad många som kom in! Välkommen! Hur har det gått på Stamsites stream? Thank you! Du kan connecta mig till Stamsite. Det är coolt, det gillar vi. Vad var mitt tidigare namn på YouTube? Mustache Tick. Det är det jag heter. Jag lägger upp videos där dagligen. Mustache Tick. Och så ni får absolut tacka Marcus för mig. Stamsite, vilken fantastisk. Vad kul att få en raid. Från Stamsite. Vem var det som... Jag vet inte om han vet vem jag är. Men jag har sett lite grann på hans video, så jag tycker han verkar råhärlig. Och folk har trott att jag är samma Danne som han tydligen är kompis med. Men det är inte jag, det är en annan Danne. Men ni som har kontakt med honom, skriv till han att han är fantastisk. Han är en fantastisk skön kille. Jag gillar honom i alla fall. Han vet, har han koll på mig, that's I like it. Jag ska faktiskt, om jag någon träffar på ett Comic-Con, då ska jag bli väldigt glad faktiskt. Det känns som att han ska vara skön och prata med dig, som han känns trevlig. Let's go! Vad kul det blev så många! Awesome! Jag kommer åka ut så snabbt. Nej, vänta! Jag blev feg. Det är lugnt. Let's go! Let's go! Nej, det är rätt. Let's go! Kolla hur många som kör! Nej! Vi som kämpade för 10 stycken i början. Let's go! Jag tror vi kommer kapp. Ah, nej! Åh, jag klarar mig precis. Nej, jag väntar. Jag blev feg. Nu, spring! Ingen rycker mig! Ah! Det är fine. Nej, det är inte fine! Jag blev feg! Det är fine. Det är Torsem! Vi går in tillsammans! Awesome! Let's go! Humör. Folk har kallat mig för... humör. Ja, de kallar mig det. Jo, precis. De bara, det där är ändå David. Det är David. Det är UFO. tyvärr arbetar klockan 6 på morgonen, så det kommer ske nu. Okej, ha det bra, Erkus. Erkus, jag läste rätt nu i alla fall. Tack för att du kom förbi. Det uppskattas jättemycket. Du får ha en trevlig dag. Hoppas det går bra på jobbet då. Att det inte är för kämpigt och framförallt inte för varmt. Jesus Amalia, säger jag bara på den. Vem ska vi kolla på? Vi ska kolla på Gurra, du kan ta detta. Det är ändå väldigt cool. Du kan vara cool. Men är det UFO? Det är David. Den är inte glad i rackarns. Ni som åkte ut nu, vi kommer köra fler runder. Så att vi kommer med. Vi kör igen. Så ni åkte ut nu, men det kan vi köra igen sen. Så det är fine. Vad kul det var så många som följde. Det uppskattas jättemycket, hörni. Very cool. I like it. Vi har en shy guy som följde. Brysselina. Vi har Axel Crafters. Very cool. Wilmer play Forre. Är det Fortnite? I like it. Den här är svår. Men jag är chaotic good, så jag kommer hjälpa alla. That's not so though. Dra baden nu. Ha det bra, Jexi. Tack så mycket för alla för giftsubsen för dig. Det var jättesnällt av dig. För att ha en fantastisk dag. Vi ses på söndag om ingen annat. Då ska jag streama igen klockan 12. Tiden gick ut på mållinjen. No! Det var så alltså. Rackars. Chaotic good!
Coyote good! Jag hjälpte till. Nej. Tors. Nej, inte Tors. Det är bara samma skin som Tors hade. Fine. Så här. Så, räcker det här. Det räcker. Det var du som sa till Stimesite om den. Vem då? Fisktratt? Jasså! Very cool. Jag kanske inte ska läsa chatten just nu. Men, nu jag måste upp! Vänta på mig så här. Åh, det är bra. Det är bra. Någon går in i mål igen. Jag måste följa. Torsem! I see you. Don't destroy me. No, Torsem! How could you? Nej, det är så nära. Rackarns bananer, hörni. Hur ska det gå? YOLO! Okej, jag fattar grejen. Oh, let's go! Jag kommer vidare! Awesome! Very cool. Torsan är i mål! Snyggt, du klarar av din cursed level. Jag gillar det. Iksu, 29 grader avstängd AC. Bor i samma stad, så du vet. Du har koll på mig, hör du. Men du jobbar ju på Iksu, alltså. Du, jag kan säga på mitt jobb, jag vill inte säga vad jag jobbar, men för att folk har till nästan söka upp mig. Men på mitt jobb, det har varit 30-33 grader, för vi är gammalt K-märkt byggnad, så de har inte kunnat jobba någonting med ventilation på den. Inte säga, du vet, inte värre. Men alltså, det här med värme, alltså jag blir galen den här veckan, jag har varit helt trasig verkligen. Men det var coolt. Så jag hoppas det går bra ändå, hoppas det blir lugn, mulen dag imorgon. Det stod det ska vara lite mulnare i alla fall, än det varit så. Duck, tjena Duck, hur läget? Let's go, Filip! Du gick inte vidare, no! Då kommer du, får du med nästa game då, det vi löser det. Eller det kommer in sen så. Jag är från Umeå. Jag är Umeå, och folk bara, du har inte en Umeå-dialekten? Jag bara, jo, jag har ju som det. Folk tror inte att jag är från Umeå, men de bara, du har inte en Umeå-dialekt? Jag bara, ja, är du säker på det? Oh, nej, du, den här, vänta, guldringen, vart där uppe? Ja, de tog den. Okej, okay, spring in. Ta en etta här, det blir bra. Ha! Du bor i Umeå, som en chef! Det gillar vi. Umeåbor är coolt. Så. Det är bra. Ha! Fine. Kan vi få någon till ring här borta? Kan vi få en guldring? Var är ringarna? Okej, bra, tack. Oh. Hopp, nej! Jag var tvungen att chansa. No! Och guldringen, jag vill så gärna ha guldringen. Nej, han tog den för den var jättelångt borta, inte så konstigt. Nej! Den är min! Nej! Jag tog tag i den och bara nej! Det går så dåligt! Jag hittade ingenting, jag är för passiv! Vänta! Blä! Jag fick den inte, vem kunde tro? Ja, men snälla, det här går inget bra för mig. Det går inget bra för Danny Boy. Oh no, Danny Boy. Guldringen! No! No, guldringen, jag kommer. Jag kommer. Nej, vänta, jag vågar inte. Snett! Nej, jag vågar inte. Jag vill inte hjälpa dem heller. Hjälp mig, putta dit mig. Putta dit mig istället. Okej, men jag vågar inte. Whatever, jag gör min grej. Nu kommer den, snurra. Nej, jag vågar inte, jag vill inte lämna den här nu. Ta en här så går jag vidare. Nu. Ha! Nej, snälla, jag vill så gärna. Please, snälla, alla fick på den här. Torsen, chilla. Nej, det är för långt borta, jag vågar inte gå någonstans. Nej! No! Wow! Ja, men nu när vi... Ja, men det är absolut. Nu är det så många som vill vara med. Då kan vi köra på lite längre. Jag tänkte att vi körde typ 10 någon gång. Och så nu bara fick vi värsta raiden. Så jag bara, men vi kör. Vi kör på. Det blir kul. Om folk vill vara med så ska jag passa på det folk vill vara med. Du sparar ju points så du kommer behöva dabba sen. Jaha, det är bra. Jag är glad att jag tog bort flossningen i alla fall. Jag pajade ju min stol när jag gjorde det senast. Och berätta, det klippet måste finnas någonstans. Det var en crazy dag alltså. Du tänkte den, ja. Upp. Och jag kanske tog den dåliga vägen nu. Det var dumt, men ja. Aj! Rackarns. Dålig start. Oh, Jesus.
Jag måste fokusera. Fokusera, Anna-boy. Okej. Hopp. Och hopp. Det är fine. Det är fine. Whoops. Det är fine, det är fine, det är fine. Det är fine. Det är fine. Ah, det är fine. All right. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Au, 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 au. Jag ser det visst här. Ska du rycka mig nu också? Oh, let's go! Pew! Hey, jag gick vidare! Wow! Åh, oh, Jesus. Spelar du Fortnite eller Party Boots? Ingen av dem faktiskt. Jag spelade Fortnite när det var alltså tidiga säsonger, men jag har inte kört det på jättelänge. Jag är inte så mycket för FPS, va? Jag är mer för typ partyspel och Nintendo-grejer, liksom. Vi måste gå, jag har det varit 20. Tack för att du kom, Björn. Det är av alla förspråken som kommer ändå vidare. Ja, men det är bra. Det är bra grejer. Det här har jag aldrig fått köra. Kul. Jag ser hur ägd jag blir. Godnatt, godnatt, godnatt. Så gott är det. Tag i min häl. Not cool, bro. Volleyball. Kick the ball to the other side. Party Boots är Snapchat-spel. Ah! Party Bots. Nej, jag har inte kört det. Kanske får kika på det någon gång då. Jag visste att han gjort ett spel, men jag visste inte att det är Party Bots. Det är jag mot Gegge! Jag har aldrig kört det. Jag vet inte om man... Okej. Okay. Whoops. Ah. Kolla. All right. Det gäller att få vinkel på den där verkligen. Det är svår. Åh, oh, Gegge. Vad nu? Vad nu? Det här var så ganska svårt faktiskt. Väldigt oförlåtande spel. Nej. Oh no. Oj, oj. Kul att göra spel, verkligen. Häftigt. Jag såg att han lade ut att han hade gjort ett pusselspel förut. Kan det stämma? Eller inbillar jag mig det? Nej, jag såg någon sån här mobilgrej i alla fall. Jag tyckte det såg kul ut, liksom, men jag har bara inte tagit tid att köra det. Ha! Nej! Åh, oh, I got pwned. Blup. Sick boss. Det kanske det heter. Det känner jag igen. Oh my, oh my. Ah, ja. Woo. Let's go. Hey. Party Bot kommer snart att släppas på Steam. Vad kul. Åh, vad coolt att göra ett eget spel. Jag är så avis. Jag har inte det tålamodet att göra spel. Alltså det är för mycket jobb alltså. Hur skulle Danne kunna spela Party Bot när det inte har släppts ända? Oh no, it's true. Det här customs. Ja, jag kör customs. Så ni kan absolut vara med om du vill vara med. Ja, koden ser man efter jag vet inte, man ser turneringen, matchen. Du blir inte den självaste Danne. Sorry, bro. Sorry, bro, man. The Swindler. Ja, där, precis. Bra. Fredag. Det var snällt av dig. Du har sparat koden. Det uppskattas jättemycket, du. Den här, jag åker alltid ut på den här. Jag åker alltid ut på den här. Den här är svår. Jag måste fokusera så in i bomben nu. Jag måste fokusera. Okej. Okay. Jag håller på det här. Let's go. YOLO! They're fine. Let's go! Det var bara 3 som åkte ut den här rundan. All right. Men då så. Woo! Många är kvar egentligen? Det är några... Är det 7 kvar? Kanske det är 1 till sen, tror jag. Du måste gå in på custom games. Så när du ska välja game mode kan du välja på custom också. Och när du är på custom kan du välja join. Och där kommer du skriva in koden.
framför 100 tittare så förlorar jag lite igen. Sorry, Gorgon. Final round. Och det här är sista. Vad är The Falling Floor? Den här! Blast Ball! Jag läste inte titeln. Jag läste titeln sist. Jag bara, vad är det här för spel? Så bara, just det, den har jag kört. Jag gillar den här. Den här gillar jag. Jag har kört en gång och då har jag vunnit den gången. Men det betyder inte att man vinner varje gång. Jag har bara kört en gång faktiskt. Så. Vi får se hur här det blir direkt. No. Ooh. Vänta du. Ja, yeah, det är fine. Woohoo! Nej, hör du? Stopp på lägg. Stopp på lägg. No. Woo! Jag är rädd, men det är fine. Det är fine. Nej. Hör du? Nu är det så här. Woohoo! Nej. Stopp på lägg. Nej. Stopp. Nu är det fokus som gäller här. Ah, Tosh! Sorry, bro! Nej! Nej! No, Tosh, please! Tosh, nej! Nej, Tosh! Hur kunde du, Tosh? Ah! Jag är rädd! Det är fine. Det är lugnt. Okej. Okay. No! Ah, oh, sorry, bro! Oh! Det är jag mot Tosh! Det är jag mot Tosh! Tosh, bro! Bro! No, bro! Nej! Åh, Tosh! Är du rädd? Jag failade! Det är jag mot Tosh! Let's go! Nej! Oh my god! Let's go! Omae wa mou shindeiru. Nani? Yeah! Twitch. Ah. Jaha, du menar Twitch.tv. Okej, jag trodde det var något annat. Jag tänkte först, vad är det med? Men det är ju på Twitch. Så det vill jag ska lägga in social. Så bara kom ihåg att jag är med här också. Jag gillar det. Just for the memes. Ja, just det. Ja, så alla kommer tillbaka. De klickar på det som bara, ah, I'm back, baby. Vad kul. Ni kunde med. Kul, Rasmus. Roligt. Du. Här kan man, jag vet, när jag körde semester för säsong 1, då gjorde jag så här. Man får en boost. Och hittar man exakt rätt ställe, då är det en väldigt bra boost. Hittar man exakt fel tillfälle, då är det en väldigt dålig boost. Nej! Oh no, det här var ju asdåligt. No! Nu måste någon bli ägd. Alltså jag är ägd, det är ju bra. Oh no, I'm really pwned, man. Okej, jag måste klara första. Nja! Jag chansar rakt fram. Det är en chans när jag måste klara det. Kolla nu, jag klarar direkt. Oh, let's go! Alla bara, Danne är så mid-player. Jag bara, nah. Danne är elite-player, let's go! Jag blir nummer 2 till och med efter den där. Det är många tittare i den här streamen. Ja, lite galet. Men Stampsite raidar ju. Jag bara, okej. Hello. Ja, Marcus. Den är cooling den där. Cooling den där Stampsite. Det är som den andra. Jag vet, Martin Boone har ju raid med någon gång. Men han kan ju som skriva till. För han följer mig på sociala medier. Så då brukar jag skriva till han och tacka honom i alla fall. Bara som att, vi är inte som... Det är inte så att vi känner varandra, men man är som lite tjenis liksom så här. Och han har kommit fram till mig och snackat med mig när jag var på Nordsken, vilket jag tycker var ascoolt liksom. Ska vi hälsa honom för mig? Att han är awesome? Ja, det kan jag hälsa. Jag tackar han för mig. Så elakt, no! No! Det står dansa bara. Vi har aldrig spelat Fall Guys. Oh my god, det är kul. Gratis spel.
Roligt. Gick igen från sist till sist. Ja, men sån är jag. Pipe Dream! Det är kul. Det står på deras död. Not cool, bro. Not cool, bro. Du är en fan. Du är en fan! Awesome. Jag har igång en fan här bredvid mig. En fläkt. Very cool. Vattenpistol. Very awesome. All right. Oh god. Okay, define. Whee! Define. Define. Okay. All right. I got it, man. Whee! Okay. Na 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 na. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Jag tar den här vägen. En liten på den andra vägen. Bip. Jag gillar den här banan. Jag tycker den är kul. Bonk. Whee! Whee! Oh god. Okej, det gick bra. Bara 11 som går vidare. Det är ganska svårt ändå. Åh, jag har så dålig timing. Kom igen. Oh, okej. Eller så går det jättebra den här gången. Okej, snyggt. Okej, känns bra. PvP, ser dig! Din buse! Okej, fine. Bra. Vi kör. Vi måste slutet nu. Okej, det är fine. Oh god! Oh, jag var inte först, men. Ah, oh, vad nice. Det är inte för dig. Jag ska göra mitt bästa. Danne, no cap. Who this? Me confused. I don't know, man. Danne, no cap. I don't know. I'm crazy like this. Finns Fall Guys på Steam? Det gör det väl. Men det går ju att köra. Det är crossplay. Så man kör SMS. It's awesome. Inte längre. Jaha. Okej, okay, det kanske finns Epic Games då. Eller? Så dålig start för att gå vidare. No! Det är bra. Kämpa på. Det är en bra bana. Bara på Epic. Jaha, de tog bort det på Steam alltså. Huh. The more you know. Ha det bra. Kul att gå förbi. Vi ska joina in på raiden från Stammsaito. Marcus Stammsaito. Du körde på Steam dock. Ja, okej. Okay, då var det väl så då. Oj. Det är gratis på Epic. Ja, men det är gratis på alla ställen där de finns. Bara. Jag var bara fundersam om det fanns på Steam eller inte. But I like it a lot. De som hade Steam-versionen sen innan har kvar den. Jaha, okej. Okay. Där ser man. Konstigt, de fortsätter supporten på det, så det är bra. Oh nej, I'm scared. Oh god. Oh nej, jag tycker inte om balansbanor. Håll inte inne mig. Gurra, nu chillar vi här. Nej, Gurra! För tusan, Gurra! Nåde det om jag hade pallat där alltså. Alexander Vastin, what's up? Hur är läget? Rätt. Bra, Fred. Du har koll på läget, du i alla fall. Det är bra. Du kom in och var värsta kollen på allting. Det är ju awesome. Oop. Det där känns nästan som att det var fel, nästan som att jag kunde gena. Let's go! Det är vi som är längst fram. Dra inte mig nu då. Inget dragande. Oh, jag är på att rabbla. Jesus. Oh no. Oho. Ah, dra ut i mig, snälla! Dra ut i mig! Nej! Nej, jag fick inte vara först! Jag blev två ändå! Varför annonserar du din Twitch när vi redan är här? Vad menar du? Ja. Jag dabbar. Let's go! Dabmaster. Good, I think you follow very cool. Du väljer att stanna som en chef. Jag försökte ju också det vill inte göra. Okej, ja, men det förstår jag. All right. It's all good, man. Men också om man köper det på Steam och sen köper det på Epic, så man kopplar ihop med Epic. Ja, det är massa såna grejer. It's crazy. Dabmaster. Svartbönna på den andra sidan. Nanny.
Han stiftar på länken under kameran. Jaha, ja, men det är för att jag gör ofta spelar in till YouTube och lägger upp det där. Och då är det som att visa att det här är live på Twitch. Så på YouTube, om jag lägger upp det här arkiv på arkivkanalen eller så, så kommer folk kunna veta det. Hörru där! Det är bra, Tone, att du hänger med, för jag bara, what? Vad händer? Jag är fortfarande lite lost i... Oh, okej. Okay. Ah, det här är min cursed level, by the way. Jag vinner typ aldrig på den här. Jag kommer knappt upp på den här banan. Det kommer inte hända nu heller, tror jag. Lucy Blossom, tack så mycket för follow. Very cool. Very cool. Jag ska få en choo-choo. Jag kommer inte klara det här. Very cool, man. Okej. Okay. Åh, kan jag ta mig längst upp? Kan jag till och med gå vidare på den här? Maybe I can. Oh my god. Jag gör det. Wow. Då följer jag en gång också. Det är fantastiskt. GG. Very awesome. I like it a lot. I like it a lot. Oh my. Det är bara för att jag tittade på dig. Oh, du har koll på läget. Du hade koll på det. Du blessade mig. Det gillar vi. Dabba. Det är många som har poäng nu, det är kul. Dab! Let's go, dab! GG indeed. Easy win! Jag vet inte om jag vann, men... Det var i alla fall, det kom upp där. Det var lite cringe, men så, det måste man kunna leva med. Hur skulle det annars ut? Här är du där! Mm! Nu är det finalen. Okej, okay, så nu kan jag måste fokusera. Den här är svår, alltså. Riktigt svår. Jag dabbade, no! Cringe meter! The cringe meter is so high right now! Jag tror du ska först smacka. Oh, too bad. Too bad. Oh, nej, jag kommer åka ut. Jag är så dålig på den här. Det är helt sjukt vad jag är dålig på den här. Är det fläkt här också? Nej? Jag tror inte det. Okej. Okay. Utan fläkt som tur är. Men inte dra i mig nu. Stopp och belägg. Stopp och pålägg. Oh no, I'm scared! Nånde det ska. Right. Fokusera, Danneboy. Fokusera. Nej! Åh, nej! Nej, Philip. Inte dra. No, Philip! Nej, Philip! Så dålig är! Ah, så fantastiskt dålig. No! Keep in the second follow. Klara, det var fint. I'm gonna kill you. No, PvP, nej. Jag ska kolla. Överlevde. Philip klarade sig. Vi kollar på Philip. Du ska vinna åt mig. Ja, det är bra det. Tro på det. Oj, oj, oj. Mr. Motala. Tack så mycket för follow. Very cool, man. Never mind. No! Det är Philip här. Philip är kvar. Den där safe där av Joy. Det där var ju crazy. Du är tillbaka, Jaxi! Very peppic. Very cool. Oh my, hur ska det gå? Sätt på voice in-game. Nej, tack. Du slösade 250 på inget. Ja, jag ska sträcka på mig. Ja, det är bra. Jag sträcker på mig. Hållning, kollning. Det är bra. Du har koll på läget. Ja, härligt att ha dopp. Alltså, fantastiskt. Vilken grej i den här värmen. Och på kvällen, vad härligt. Winner, winner, chicken dinner. Du löste in också. Gjorde du det? Jag missade kanske för att jag var för fokuserad. Jag ser då ingenting. Hörde. Vad har du löst in då? Jag är en hide the die. Joyous! Very cool. Snyggt jobbat. Very cool. Det är inte... Om du kommer att växa. Alltså jag menar, det uppskattas. Men jag menar, jag har streamat. Jag streamade dagligen 2019. Och du vet, jag kommer aldrig över typ 30-strecket liksom. Som standard. Inte för att säga bara, det är synd om mig. Men jag fokuserar mycket på YouTube. Och min YouTube-kanal växer ju en hel del. Och det är ju kul att se liksom. Men Twitch är ju mer. Det är mer att jag hänger där och har kul och så. Och sen är det ju det är absolut roligt. Jag får ju mer energi när det är med folk liksom. Det är så jag funkar. Jag bara, uppmärksamhet. Nej, men så är det kul när det kommer in folk. Alltså, absolut så. Men jag gör min grej och så får folk komma förbi. Ibland så tycker folk att det är kul och då kommer de tillbaka. men det uppskattas mig i alla fall. Det var snällt sagt. Okej, okay, let's go! Lejon, nani. Bonk. Oh god.
Oh god, okej. Okay. Det här banan har inte jag kört förut, så det här är lite stressande känner jag. Okej. Okay. Okej, okay. Så man vill inte ramla ner, det är det som är grejen att säga. Au. Gud, jag blir stressad och blir råfokuserad. Nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Stopp och belägg. Stopp och pålägg. Okej, okay, det är fine. Okay. Någon är i mål redan. Holy moly. Nej! Okej, okej, okej. No! I got pwned! Wow, vad länge man faller. Holy moly. Man kan ta Safeway där nere, så jag också. Safeway? Nah. Nah! Nej, jag borde ta Safeway. No, jag tar Safeway. Jag tar Safeway, jag är rädd. Jag vill kvalificera. Please. Okej, okay, det är fine. Jag gör det. Oh nej. Safeway is better than no way. Oh, okej. Okay. Very cool. Very cool. Very cool. Kom du in? Klarar du det, Jaxi? Nice. Nice. Du tänkte börja med YouTube och Twitch. Ja, så. Ja, nej, men gör det du tycker det är kul. Jag menar, lär dig... Ja, om du vill lite tips så ska jag säga att du ska lära dig göra det du vill göra. Alltså, gör något som du tycker är kul och experimentera och våga liksom göra det. Och våga dessutom misslyckas, för det kommer inte ha en jättegigantisk publik till en början. Jag menar, jag har lagt ner... Alltså, du är tusentals timmar på att göra videos och... livestreama och sånt där, så det är liksom det kostar tid liksom, och ge dig det själv den tiden om du tycker att det är kul. Och sen så sagt, så det är väl det jag ska säga. Det är mitt tips. Hörde du det? Du är din kompis qualified. Very cool man. Very cool bro. Yeah. Very awesome. Men YouTube är också skönt att göra på ett sätt, för att där kan man ha kontroll på sina videos på ett annat sätt. Jag skulle säga att Twitch, rent att göra streaming och sådana saker, så är det som lättare i form av att det, du gör det, sen så är det inte så mycket hållning! Men du är inte så mycket, du redigerar ju ingenting, du kör ju liksom bara, och sen så har du gjort din grej, och så kanske du gjort jättemycket effekter eller whatever och sådana grejer. Jag gör ju ganska chill egentligen, det är som säga, jag lägger till grejer då och då eftersom att jag håller på liksom, men det är inte så mycket mer än så. Men där har man inte den kontrollen över videon efteråt liksom. Men på YouTube har man ju bara kontroll på ett annat sätt. Men då blir det också en annan sorts... Ett annat antagande om mer kvalitet på ett annat sätt som man förväntas på något sätt. Jag vet inte. Oh my god! Du är ny här. Edwin, very cool. Kola, what's up? Hur är läget? Tack för att du följer. Fudge! Oh my god. Ja, den här banan. Titta inte ens. Oh my god, Jumbo, very cool. Tack så mycket, Jumbo. Första för dig och från mig. Ja, tack så mycket. 100 bits, very cool. Tack så mycket för att vi kom förbi, hör du. Jumbo Storm, very cool. Hoppas vi ses en annan gång, så får du ha en fantastisk helg framför dig, hoppas jag. Drick vatten. I will do that. Direkt när vi är klar med den här ska jag göra det. Oh god, okej. Okay. Oops, oopsie doopsie. Oopsie doopsie. Okay. All right. They're fine. Holy moly. Holy moly. Tvåa, let's go. Drick vatten, hide it or die. Oh my god. Nej, deja vu snabbt. Ja, precis. Deja vu. I'm a bandit. Din sångröst, I know. Ni behöver inte ens skriva det. Jag vet vad jag tycker. I did it! Jag fick fortsätta. Vissas namn alltså. Holy moly. Nani? Ja, det var inte det, men all right. Jag har inte vant med vissa av mina knappar.
Nej! I was kicked! Why was I kicked? Nani? Det gick ju så bra! Ah, ja. Vi kör! Fail! Är det koden på riktigt? No way! Aldrig! Aldrig i livet att det blev random! No! Det är inte sant! What are the odds? Skämtar du med mig? Ja, det var lite fail, men jag gillar det. Leading lag first. Aldrig kört den här. This is crazy. Är den brukar det vara finalgrej eller? Fail eller fail så hade det varit bättre. Jo, precis. Men fortfarande att det blev fail. Det är väl lite crazy. Alltså, hur stor var chansen på det alltså? Vi ska kolla videon för streamen. Very cool. Det är bra grej. What? What? Jaha! I'm stupid. Jaha, jag är dum. Ja, okej. Okay. Nej. Stopp belägg. Nu lugnar vi ner oss här. Någon är redan klar. Åh nej. Stupid puppy. Tjena. No. Let's go. I'm alone. Let's go. I did it. Känns bra. Ah. Okej, jag bara sätta mig tillbaka och vad är det för namn? Matteboy. Nej, Matteboy. Har du bara gett upp? No. Iced Monkey. Jag tog på Iced Monkey. Iced Monkey. Kom igen. Iced Monkey. Vilket sounds det för min soundboard. Omae wa mou shindeiru. Nani? Ja, det kan jag inte köra. Glöm bort det. Jag ska ta bort den för den är copyrightad. Jag glömmer alltid bort det. Så kan jag måste vänta. Jag har några låtar som ligger kvar där. Jag har några låtar. Det är det som är lite crazy. Bra. Det är syssorna, just det. Jag är stressad. No! Sorry, bro. Du är en nummer ett bittare. Du är nummer ett bittare? Ja! Very cool. Du är bitmaster. Mr. Berg, no! Då har vi... Nej, inte Jump Show! Jag är så dålig på den! Ja, just det, var den, ja. Jag har 12 stycken ljud, men... Final direkt, nani! Crazy stuff, man! Det är bra grejer. Vi bygger det. Vem tror jag kommer gå ut först? Vem tror du? Oh, no. Ah! Please, gurra nej! Okej, det är lugnt, det är lugnt. Jag jukar honom. Jag ingen springer efter mig här inte. Nej! Nah. Fine. Det är fine. Okej, det är fine. Åh nej, hur ska detta... Jag kommer dö på samma ställe som förut! Åh, jag klarar mig precis! Oh my god! What? Tajt! Det där var tajt! Åh nej. Det är fine. Det är bra! Sticka mitt! Det går bra! Nani? Det är bra. Okej, det är chilla. Nej! Det är bestraffades direkt! Oh my god. Det var crazy. Det var jag ska bara hålla i någon. Jag tänkte, nu ska jag vara dryg och så bara, ja, jag bestraffades direkt. Holy moly, jag har kollat på Gurra nu då, det är bra. Hur länge till streamar jag? Ja, jag vet inte tusan. Det var som så kul att det blev så mycket folk, Bert. Så jag tänkte vi kör ett tag till. Klockan är 11. Ja, men vi kör åtminstone ett game till. Kanske två. Vi får se.
Du är yes pog champer in game, very cool. I like it. Bra försök. Nani? Pikachu är väldigt söt. Very cool. Du. Ja, det är bra grejer. Det är en till. Vi får se. Men vi kör ett tag till i alla fall. Det är kul. Kul att det var så många som vi har med, som sagt. Då är det ju roligt. Written and disconnected by someone. No! Jag kör det tolv. Varför inte? Anmärk! Tack så mycket för follow. Very cool. Hej, spelar då och då Fall Guys. Du har mycket kudos. Kul, Bond. Jag har också en del, men jag är inte så bra. Eller ja, jag tycker att jag är bra. Jag är bara inte så bra. Kan man säga så? Jag gör det. Du är stockholmare. Nej! Jag är Umebo. Midnight stream, let's go! Let's go, midnight stream! Vad är vi med att sovklocka då? Ja, det är en jättebra fråga. Faktiskt. Men jag ska imorgon... Så jag har ändå sovit så dåligt den veckan, så det är fine. Imorgon kan jag ändå sova ganska sent. Så. Är det customs? Ja! Det är customs. Man får vara med om man vill. Jo. Nej. Jag ska vara i Stockholm. Så ser ni mig i Stockholm i veckan, då får ni säga hej. Jag kommer bara springa omkring i Stockholm på massa olika events och saker som händer med någon kompis här. Så jag kommer vara på massa coola grejer. Ni får följa mig på Instagram om ni vill veta vart jag är. För jag kommer förmodligen lägga upp att här är jag nu. Sen ska jag fara till en annan stad. Då kommer det hända grejer. Jag bor i Skåne. Nice. Du vill joina, men du har chipskladd över hela händerna. Det är inte så bra. Det blir svårt att joina då. Oops. Nej, jag fastnade. Förbaskat. Wow! Ja, oh, bra. Let's go. No! Nej, inte igen! No! Gud, tre gånger på samma. Jag är så dålig med timing, det är helt sjukt. Jag sa det bra. Okej, nej! Alltså, jag kommer inte få köra. Jag är så körd. Wow! Åh nej. Okej, det är fine. Ut. Så. Okej. Kan jag ens komma ikapp det här nu då? Åh nej! Vad gör jag? Genom här. Bra. Ja, det kan gå. Det kan gå. Nej! Kom igen. Nej! Jag går upp den andra vägen. Jag litar inte på någon just nu. I don't care. Okej. Det kan gå. Danneboy. Let's go! Jag fick vara med! Gud vad skönt, jag fick vara med igen. Jag tycker att Twitch har en tittar utan videoikongrej. Jag tror det kallas för lyssna Twitch. Ja, precis. Det är bra grejer. Titta utan video. Nanny. Du vet inte så kommer. Jag bodde där 6 månader när du föddes. Ja, du ser ju. Du ser ju det. Sist till kval. Här är det där. Snyggt. Jag rök upp det sista vattnet jag hade här nu. Snälla en till. Nej. Vi har kört dubbla den tiden vi skulle göra. Vi skulle köra 10. Så vi har fått många en till sen dess. Så nej. Nej. Very cool, man. Dude, what? Har ni? Dabba sen när jag blir ägd här. Eller vinner. Största sannolikhet är ägd.
Hur kan man komma fram? Ja, de studsar på den där grejen förstås. Man hoppar rätt där, ska man studsa på det. Ah! Sorry bro. Vad dryg jag är. Nej, stopp. Okej, bra. Bra, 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 bra. I did it. Yeah, jag får vara med igen. Damn, damn. Very cool. Lite cringe, men det är okej. Okay. Du hoppar typ 1,5 sekunder. Varje, ja, så det är så. Men gud vad folk ska dabba. Lux for it. Damn. Hur mycket poäng har du sparat? Det är som att hoppa lite grann då blir man snabbare. Huh. Och så rätt timing kanske. Och jag har inte rätt timing. Du hade 15 000, holy moly. Danneborg och skoj. Absolut. Åh oh, nej. Seesaw. Det här kan bli svår. Ramlar man ner i början, då är det svårt att komma kapp den här alltså. Du hade 45 000 kanal på en stemsite och 75 hos en annan. Det är ju galet. Erik Fisk! Det är ju awesome. Jag vet Tony, undrar om det är Tony som har mest poäng på, bland mina tittare här. En av mina moddar. Bosse Mosbricka. Han han tittade också under tiden som, det var långt innan Twitch förändrade massa grejer. För det var en period då subba fick dubbla kanalpoäng av sub. Nu får man bara gånger 1,2 bara. Medan före fick man dubbla poängen. Helt och hållet. Så det var en himla skillnad verkligen. Oh, let's go. Kolla, kolla, kolla. Och ändå är det, du vet, nu är det tight. Alltså det är verkligen vi. Det är bara 7 som går vidare. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Let's go! Wow, vad tight. Den ropar på mig. Jag undrar hur mycket poäng du har. 2 gånger fortfarande för tier... För tier 3, jo. Men det är tier 3. Tier 3 är en annan grej liksom. Nästan 200 000 poäng. Det är ju helt galet, David. Det är David. David skrev efteråt. Jag vet inte, jag läste hans namn så. Okej, men förut var ju alla subs som fick det, men numera har de väl så. Men det var länge sedan, alltså det var ju 2 år sedan snart säkert. Så är allt på Chocho. han ska, jag ska slå igång den där välja spelgrejen igen någon gång och så får han bara köra det här. Så okej. Okay. Snälla åk till Språnga i Stockholm. Nej, men jag kommer fara på saker. Jag kommer fara typ... Ja, för jag har en kompis som kommer till Sverige från utlandet och han vill ses så mycket som möjligt i Stockholm. Så han har ju hört att vi måste fara till Gamla stan. Jag bara, ja, vi fara till Gamla stan. Och sen sådana saker så. Ja, precis. Många sådana grejer. Det här är inte final heller. Vi kör på. Mm-hmm. Ja, nej men absolut. Au. Det här är ändå en rolig bana, men den är svår alltså. Nej men. Då kan du välja spel åt dig halva. Hur mycket poäng har du då, så är det David? Nej, ah, okej. Okay. Åh, så. Vågar jag köra den här vägen nu då? Jag prövar. Jag kommer inte gå vidare tror jag, för nu är det många som är... No. No. No, I'm... It's over, man. It's over, man. Gick min lampa i taket? Ja, det gjorde den. Min lampa är taget ut. Tur att jag har 2 andra lampor som lyser upp mig. Men det blir allt annat så himla mörkt i rummet. Men gjorde den nu? Jag tänkte bara, gud vad mörkt det blev. Så bara, jaha. Kolla där.
Oska. Är det det? Jag tror inte det. YouTube. Vad ska jag däba? Ebb. Very cool. Nu ska vi se, det är många som ska göra det. Mina används till nytta innan det tog stopp. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, precis. När började Danne spela FG? FG? Antal ex-Pokémon-kort boosters. Ja, just det. Och rita. När vi hade rita i Paint med en grej också. Det var lite galet. Jag har 200 000. Ja, men kolla. Crazy. Ingen Oscar här. Lite sällan. Okej. Fall guys. More like I'm failing guys. Oh my god. Ja, så här. Lite snabbt. Med fett. Oh my god. Very cool faktiskt. Det är lite spännande. Åh, vem ska vinna? Oh my god, hur ska vi vinna? Hur ska det gå? Very poggers. Very cool main. Very... Ah! Mina ritbil var fire. Ah, kolla! Det vann! Awesome! Bra jobbat!